Det som har varit mest betydande för mig, det är att få, jag tror strukturen är det som går igen hela tiden för mig. Att få få en mall att jobba efter för att kunna få ett flöde i mitt skrivande. Få det mer konkret helt enkelt. Lära mig hur bygger jag upp en karaktär? Hur går jag in i den för att läsarna ska förstå? Gruppen har varit helt perfekt sammansatt. Stor respekt för varandra. Stämningen. Man är väldigt lyhörda. Man har vågat öppna upp sig och öppna sina texter för varandra. Jag skulle otroligt varmt rekommendera den här skrivarkursen. Den har allting man behöver för sitt skrivande. Helt klart, känner jag.